Hallå bloggläsare, hur mår ni idag? Jag mår mycket, mycket bättre idag. Jag har inte lika mycket feber, även om jag fortfarande är lite, lite febrig. Men jag mår mycket bättre i alla fall. Så jag försöker hitta något bra ställe att filma på. Sådär. Så, nu ska vi gå. Jag har precis tagit en liten paus. Jag och min mamma håller på och går igenom alla våra ägodelar. Hon har precis beställt flyttfirma och fixat med pappren om sin nya lägenhet och sådär. Så att vi går igenom allting som vi ska ha kvar och inte ha kvar. Det är jättestökigt. Folk har liksom, när jag var sjuk, folk har kommit med såhär godis och såhär köpt saft och cola och isglass och grejer för min röst och, eller min röst, min hals och sådär. Och köpte korsordstidningen till mig. Den här fick jag bland annat. Inget tävlingskryss, utan det är så alla svårighetsgrader igen. Jag har köpt den förut. Men nu fick jag en ny sån. Så att jag ska ju träna handen med att skriva lite grann och sådär. Och så alldeles snart ska det vara styrna. Jag försökte faktiskt filma med webbkameran, men den vill inte funka. Och den här andra kameran som jag har då, den vill inte heller fungera. Så jag vet inte riktigt vad som är fel. Men i alla fall, vi håller på att gå igenom allting så att det står i påsar, saker ska upp i förrådet, vissa saker ska till Myrorna eller till välgörenhet, så här invandrar, vad heter det? Flyktingförläggningar heter det, ska skänka bort lite grejer tänkte jag. Och sen så hade jag ju besök för några dagar sedan, så är en massa disk kvar inne, så det är jättestökigt och jag har ju varit så borta så jag har inte orkat städa. Men nu har vi kommit igång med allting. Och så håller jag på att gå igenom alla papper och sånt jag äger. För jag hittade en hel kartong som är grejer. Så här gamla skolarbeten, gamla uppsatser och massa så här texter som jag har skrivit. Som jag tänkte, det är kul att ha kvar. Man ska liksom arkivera dem på något sätt, tänkte jag. Så att, jag vet inte riktigt vad jag ska göra. Och så håller jag på att gå igenom alla mina kläder i garderoben. För att det är jättemycket där som blir för stort. Och annat är ju sånt här som är för litet än så länge, men det är så pass omodernt så att det känns inte riktigt som någonting jag vill ha på mig längre. Och sen så har jag suttit och funderat lite grann på en specifik grej. Och det här med att ha hand i paket, vet ni vad jag saknar mest av allt? Det är att måla och skriva. Alltså grejen är att man är ju så begränsad med den här handen. Du ser, jag kan ju göra lite. Och du ser, jag håller i pennan jättekonstigt. Och det gör ju ont och sådär. Men i alla fall, jag håller på att försöka träna handen. Men jag längtar efter bara att få använda mina färger. Jag har den här till exempel. Så silverakryl som skulle vara jättesnygg mot en svart bakgrund. Och jag har så mycket idéer. Och där uppe ligger en massa canvases som jag har börjat på. Och här är en sån här improviserad painting by numbers. Jag har alltså inte följt nummerordningen alls nästan, utan jag har improviserat fram många av färgerna här, vad de ska vara så här. Så, sånt här längtar jag efter att hålla på med. Och det är jättestörigt att inte kunna hålla på med det. Något som jag kan göra i alla fall, som jag kommer att göra, det här har jag visat er förut, men halkigt, det är de här. Det här är alltså dagböcker från när jag var 15 till 17 år. Tror jag var 17 i alla fall när jag slutade den här dagboken. Och de här är ju fulla, men fullskrivna. Och alltså de luktar så här. Alltså parfym fortfarande. Det är ingen rolig läsning på mycket av det här måste jag säga faktiskt. Men det är väldigt bra att ha kvar. Och det här är ju som lite idéer. Ni ser, jag har ju till och med satt så här gem där det är specifika grejer som jag tycker är viktigt. Och här har jag satt ett balettmärke. Jag höll på jättemycket med ballett förut. Jag tyckte det var så roligt. Ballett och modern dans, det var min grej det. Så det är lite vad jag ska hålla på med idag och så skriva. Nu när jag känner att jag är någorlunda pigg. Eller pigg är jag inte, men jag är mycket piggare. Jag har ju bara 38,1 i feber idag. Så jag kan ju sitta upprätt och jag kan göra saker. Åh, förresten, jag måste bara visa. Jag fick en födelsedagspresent av Natalitza här, som jag tyckte var så himla fin. Jag vet inte om det är några som har missat det, men jag älskar sjöhästar. Och det här
Ett det fina smycket fick jag av Nathalie då, nu när jag fyllde år. Eller Natalitsa, som då på grekiska är lilla Nathalie. Och det bästa med den här, det är att den är allergitestad. Det här är ju äkta silver. Jag vet inte hur väl det syns, men det är liksom en liten stämpel där. Så att, men den här i alla fall, den är jättesöt. Jag ska försöka visa den i närbild så att, jag vet inte hur bra ni ser den, men så ser den ut i alla fall. Oj, hårstrån. Så här ser den ut. Jättesöt. Jag älskar verkligen den här. Den är så himla fin. Och till det så fick jag också matchande örehängen. Typ. Så här, bling. Så, ja. She's the best. Helt enkelt. Jag bara kliar i fingrarna på mig, för jag känner att jag vill bara måla och pyssla. Men det går ju inte med handen i paket här. Ja, och så en sak till då. Det kommenteras väldigt mycket om mig, har jag förstått på. Jag har kikat lite grann på det här bloggspaning. Och jag vet, det är elaka saker, det är mycket förtal och sånt där. Om man nu ska gå efter juridiken då. Det är väldigt mycket sånt där. Men faktiskt så, jag har slutat att bry mig. Alltså jag ignorerar det totalt. För jag menar, att de sitter på en skvallerblogg som ett forum för skvaller. Och skriver om mig, en person som majoriteten av de här personerna inte känner, aldrig har träffat, har ingen riktig uppfattning av mig. De har sett några små saker som har stör sig på en blogg, och det är inget nytt för mig att folk stör sig på mig, för jag är udda. Det vet jag. Jag sticker ut på ett sätt som jag inte vill. Jag är väldigt, väldigt annorlunda på mer än ett sätt. Men jag ser att det är positivt. Jag tycker inte att jag är en dålig person. Jag tycker inte att jag är... Jag har alldeles för dåligt temperament, det har jag. Jag kan bli skitarg för saker och jag kan missförstå saker väldigt, väldigt lätt. Men jag ser det inte som positivt, eller som positivt, jag ser det inte som negativt, menar jag. Att det faktiskt sticker ut och är annorlunda och kanske inte beter mig riktigt som alla andra. Jag anser att man ska vara stolt över sina egenheter. Alltså, är man väldigt intelligent, är man väldigt duktig på att sy, eller kanske springa, eller är man väldigt duktig på att rita, är man jättebra med djur eller människor, ta hand om människor som inte kan ta hand om sig själv. Har man sidor som inte så många andra besitter, tycker jag man ska vara stolt över det. Alla har ju sin egen grej, va? Så att, och att de sitter, som sagt, och skvallrar om mig, en liten småbloggare som råkar bli offentlig person, mer eller mindre. Det säger ju garanterat mer om dem än vad det gör om mig, eller hur? Det är väldigt olika saker. Och det finns ett polisärende som ligger inne från den här, från mitt förflutna, som påstår massa saker om mig. Och jag vet vem det är nu också. Jag vet vart det går. Eller den här IP-adressen, som mycket fick jag ju veta i alla fall. Så att jag är i alla fall 90% säker på vem det är. Men eftersom jag inte vill sänka mig till den här personens nivå, så tänker jag hänga ut vem det är. Jag vet garanterat vem det är. Det finns liksom inte så många som gick i min parallellklass på högstadiet och i samma klass första två åren på gymnasiet. Och det här med mobbning då, som folk pratar om, vad folk glömmer. Då kommer vi in på det här som folk har tjatat om, en tolkningsföreträde igen, känner jag. Att om jag känner att jag är mobbad för att jag är utfryst, folk pratar om mig och så, då är det ju så. Det är liksom, och alla andra också, det finns ju så många olika typer av mobbning. Det finns utfrysning, det finns fysisk mobbning, det finns psykisk mobbning, det finns så himla mycket. Och jag tycker egentligen, vad spelar det för roll? Jag har varit mobbad mer eller mindre under hela skoltiden, och efter två år i Vilunda gymnasium så orkade jag inte mer. Och det var andra, jag såg upp med en kompis vid sidan av också, som inte var bra sällskap för mig, helt enkelt. Av många skäl, och det tänker jag inte heller berätta om, därför att jag sänker mig inte till deras nivå att jag faktiskt snackar skit om dem och lägger ut det på nätet. Det är liksom, så funkar inte så. Men det jag känner nu, det är liksom, vad som har varit för det skit som har varit och förut, det här är nu. Jag vet vem jag är, jag vet vad jag vill, och jag tänker fortsätta vara den jag är. Jag är stolt över vem jag är.
Jag har mina dåliga sidor precis som alla andra. Bland annat mitt humör och att jag är väldigt bra på att missförstå saker. Och jag ibland måste fråga, ibland blir jag arg lite så här, går händelserna i förväg och blir lite arg. Och det är någonting jag måste jobba på. Det vet jag också. Men överlag att folk sitter och skvallrar mig så där på skvallblogg, jag bryr mig inte längre. Jag blev jätteledsen och tog åt mig och blev förbannad och arg förut, men jag har lärt mig nu, alltså ganska bra i alla fall, att det är ingenting att bry sig om. Folk som sitter och pratar om en som redan är i en utsatt situation, som kämpar varje dag för att försöka leva ett så normalt liv som möjligt, och som har haft det tufft och har haft det svårt. Det är liksom, och är lite annorlunda till råga på det. Det säger så mycket mer om de som sitter och kommenterar än vad det gör om mig. Så nej, jag förstår er omtanke. Jag uppskattar jättemycket att ni talar om att det skrivs om mig. Och ni länkar och sånt där. Men ni behöver inte vara oroliga att jag ska bli ledsen. För att som sagt, jag bryr mig inte längre. Det är liksom bara låta det vara. Det de vill, har jag förstått nu, det är att få fram en reaktion. Och så länge de inte får det så är det inte roligt. Till slut kommer inte det här vara kul längre. Snart dyker det upp någon annan småbloggare som säger någonting eller gör någonting som blir intressant. Då kommer det vara den stackaren de sitter och skvallrar om istället. Och jag känner bara att, nej, det är bara att strunta i. Jag är stolt över vem jag är. Jag kommer fortsätta blogga som jag gör. Och jag kommer fortsätta kämpa varje dag tills mitt liv blir så som jag vill ha det igen. Att jag hittar ett jobb som passar mig när jag är återställd och allt det där. Så att, jag ser ganska ljus på framtiden även om jag har mina tuffa stunder också. Men till er alla som har kommenterat om att de skriver om mig och som har visat omtanke gällande min hälsa och allt sånt där. Ni som har lämnat snälla, vänliga kommentarer och dessutom kommer med tips och råd på vad jag ska blogga om. Tack så jättemycket. Alltså, det värmer mig verkligen jättemycket ända här inne. Det värmer så mycket att det finns så många fina människor som läser min blogg och som faktiskt tycker att jag gör någonting bra. Det är liksom, det är obetalbart. Det går inte att förklara den känslan. Varje gång någon skriver att åh, men jag blev så stärkt av det här du sa, det här var så bra skrivet och jag mådde så bra av att läsa din blogg. Alltså det gör mig så himla himla glad så att ni kan inte förstå. Och hjälp gud vad jag babblar nu känner jag. Men nu ska jag i alla fall fortsätta träna handen lite grann. Åh, det kliar på min näsa. Jag ska fortsätta och klia handen tänkte jag säga. Nej, jag ska fortsätta och träna handen här lite grann och få tiden att gå. Och sen ska jag fortsätta med påsarna där. Och sen ska jag ringa till Sissi och till Grete.